Jag kommer inte ihåg något, så att nej, det är lugnt. Torsdag får Götaland. Tack så mycket för det. Eftermiddagsgänget på plats här nu då. Vi har loggat in i våra datorer och har koll på läget nu. Jenny Goldkull heter jag som kommer hålla dig i sällskap med ett helt gäng med kollegor. Katrin Ren till exempel. Hade motsatt effekt, där hon stod oftast bakom tänderna och bara låg. Alltså, de går och är redo och förbereder sig på många av de södra anläggningarna. Mm. Vad krävs för att man ska kunna göra konstnär till exempel? Ja, man behöver ju på de flesta håll, alltså teknikutvecklingen går otroligt. Sivert klämde betryggande på sin lilla kott i fickan och sa störst: vi tar en tur runt träden. Det ska säkert gå bra. Till andra sidan dummen faul igen. Underbart!
stjärna. Det är ingen politi här, så är det många som har ringt om räddman.